Alright, hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Let's Play OMSI. Jag har enligt Discord spelat OMSI 2 i 57 minuter nu. Och ja, hur kommer det sig då? Jo, det har varit väldigt mycket om och men att... Ja, som sagt, ja, som ni ser här så är vi i en Solaris Urbino 18. Vi har ingen MAN-buss idag. Som jag sa att jag skulle fixa förra gången. Så nu har vi en Solaris Urbino 18 istället. Men problemet då, att jag har suttit här i 57 minuter utan att ha direkt kommit någon vart. Eller kortstocke. Det är så att varje gång jag spanat in en buss, så det här är fjärde gången jag försöker spela in, visserligen har jag bara kommit hit ändå. Så står det att det står på displayen här att trycket i framhjulen är för lågt. Och jag försökte väldigt länge. Men det finns två olika typer av bussar. Det finns en med Ibis och så finns det en utan Ibis som heter Almex, tror jag. Och fjärde gången jag lyckades spela in, då tryckte jag på någonting här så att det här försvann och då vill ju folk gå av. Ja. Men nu ska jag försöka att inte trycka på någonting. Vi kommer inte ha några utrop, utan de kommer jag väl få behöva göra själva. Jag kommer få behöva göra utropen själv. Ja, så kan det gå. Nu är vi här helt enkelt med en Solarisbuss och vi kan köra igång och dra tillbaka med linje 58. Där vi började, det vill säga vid Szczecins hamn. Så nu kör vi! Jag har även ställt om klockan så den är 7:30 på morgonen nu. Jag menar när jag körde innan, om den var 10 eller 11 någonting kanske. Den är väldigt mycket tystare, den känns väldigt mycket tystare den här bussen. Ja, jag vet inte om det är så att det faktiskt är att det är en tystare motor. Jag menar, båda motorerna sitter ju längst bak på båda bussarna som jag använt. Men här blir det väldigt mycket tystare. Sådär. Nu ska jag inte trycka på någon pedal eller Q eller någonting, utan nu får allting sköta sig självt. Så jag får väl helt enkelt säga när stämpne przestanek nadodra. Det är jag som får göra det. Då ska vi se, då ska vi ta oss över den här. Det här är också väldigt jobbigt med bussen, att eller just med den här bussen, att när man byter vy så här så är det... Halt sie Fresse, Manfred. Ja, det där är också lite konstigt när man kör över de där spåren, att de klagar så himla mycket. Ja. Vi kör. Det är väldigt bra acceleration i den här bussen, må jag säga. Den kommer upp i fart väldigt snabbt. Ska vi se. Undrar om 07:30. Nej, men vad var det jag höll på att säga? Just det, vyn. Såhär, när man byter så är det som att man åker bak och fram jättemycket. Ganska obehagligt, men så får det vara. Eller så är det. Det är så. Det kan inte jag göra någonting åt. Det är visserligen om jag kanske... Nej, jag vet inte riktigt. Ja, nu ska vi stanna här. Jo, det är om jag gör så här, att jag gör lite hit och så gör jag så härifrån. Så. Bitteschön. Då kommer jag... Okej, nu gäller det att jag inte trycker på mellanslag då. Men om jag sitter här, då är ju det ändå lite skillnad. För här ser man ju att här är ju... Nu är vi i detta läget. Och där har jag bara vridit tillbaka, fast härifrån då. Så då ser man ju att den ändrar sig ganska mycket. Ja. Vi kör... Nej, nu tryckte jag på mellanslag ändå. Det är... Ja. Så kör vi. Vidare på nästa hållplats. Ska vi se. Fast nu kör... Ja. Vi får väl ha det så och försöka titta framåt så mycket det bara går. När stämpne przestanek kościelna
Sorry for the mispronunciation. Alltså accelerationen, vi är uppe i 60 km i timmen och vi är i en uppförsbacke. Jag menar så snabbt man får köra här, men det känns inte som att man får köra så här snabbt. Wow, vilken acceleration. Ja, jag skulle ju ha släppt en video i måndags. Men ja, jag tänkte jag kan väl fortsätta hålla mig till det här onsdag och lördag som jag gjort nu i december. Ja, slutade ju dessutom skolan idag för den här terminen, såklart. Så det är jullov nu. Så får vi se om jag får ut några videor under lovet. Jag ska ju åka iväg på fredag när det är julafton, såklart. Så jag kan inte sätta något specifikt datum än när nästa video kommer. Men eventuellt blir det kanske efter nyår eller någon innan nyår också. Då ska vi ge oss upp för den här branta backen här. Just det, med alla de här väglagningarna här. Nej, jag försökte spela in Geometry Dash igår, men det gick inte så bra. Jag har ju inte spelat på typ 3 veckor. Jag vet inte om det beror, om det var det som påverkade mitt dåliga spel så mycket. När jag släppte Prostanic Dobrovki. Ja, jag försökte lite för länge på Clubstep, kände jag. Kan ju, alltså, inte så länge sedan. Jag klarade Clubstep på min skoldator där jag har en jättekassmus. Hallå. För kanske 2 eller 3 månader sedan bara. Ja, det här kan ju faktiskt göra så här. Einmal normal. Entschuldigung, da kriege ich aber noch ein bisschen was zurück. Ja, das weiß ich. Ich. Hallo, ist das jetzt alles? Lugna ner dig. Entschuldigung, jetzt haben sie mir ein bisschen viel rausgegeben. Aha, så är det en sån där. Det här är ett och det där är... Danke. Das weiß ich. Eine Fahrkarte bitte. Aha, jag hade redan gjort så med den. Herregud, vad mycket tid vi fick här då. Ska vi se. 07:34, 35. Är det många som väntar på? Okej. Ja, för jag tänker, det är ju en bit upp för backen här som nästa hållplats är. Ja, vi ställer fram tiden en minut. Så. Så kör vi. Upp för backen. Inga problem för denna bussen. Sen behöver man ju kanske inte köra full gas, men det är ju lite svårt att veta exakt hur det känner. Jag menar, när man kör bil så är det inte alltid jag har gas i botten. Det är ju, ja, det är typ om man kör på motorvägen och det är en uppförsbacke, eller om det är en vanlig uppförsbacke som är lite av det i det brantare laget. Så. Nästa öppna på Stanik. Kostjelnas bilk. Nationdanje. Ah, bromsa. Jag vill liksom inte vara för hård på botten. Hallå. Ah, vänta. Är det för att jag trycker på... Nej, det är ingen annan som öppnas. Är den automatisk som ni då, eller? Jag antar det. Vi kör vidare. Kan vara bra. Ja, de hade på. Jag hade på lysen, så bra då. Ska vi se. Nastempne pshostanek. Stochin kostju. Så ska vi svänga höger. Det går bra. Ja, de här var väldigt nära de här hållplatserna. Det känns så himla tyst med den här bussen också. Och sen förstår jag inte, för att varenda buss jag spanade in med Ibis så fungerade inte bromsarna, eller att trycket var för lågt. Men med varenda sån här utan Ibis så har det funkat. Så jag har ingen aning vad det beror på. Jag försökte söka upp problemet, men jag vet inte riktigt om jag fick något bra svar.
Ska se, vi kör... Är det norrut vi kör nu? Ja, och sen här följer vi liksom västerut. Tror jag. Så. Jag tänkte lite så här, vad man använder den här till, men den går inte ens att trycka på någonting. Nästa öppna prostanik, bajetsna. Kör igenom landskapet här. Det är ju samma byggnad som är vid Krankenhaus i Grundorf. Och sportgymnasium i Bad Kinsau. Så. Hallå. Guten Tag. Guten Tag. Jag ska säga guten Tag när det är som guten Morgen. Och innan jag har kört typ i 10:30 där, så säger jag guten Morgen när det är väldigt sen förmiddag. Men det kan man ju avgöra själv vad man tycker i morgon. Jag tycker personligen att efter klockan 9, då är det förmiddag. Så 8:30, det är väldigt sen morgon tycker jag. Jag vet inte direkt om det finns någon definition på vad morgon egentligen innebär. Det är ju väl säkert något med solen kanske, jag vet inte. Men det är... Nästa öppna på Stanek, Fabrika Domov. Och här vill ni gå på, vad trevligt! Hallå! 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 Hallå. Tack! Nej, men det är lite så här som när det räknas. Jag menar, man kan ju prata om kalendarisk sommar. Vilket är då juni, juli, augusti. Men man kan ju prata om meteorologisk sommar också. Då det ska vara ett visst antal grader i ett visst antal dagar. Jag vet inte exakt om det stämmer för överallt eller om det bara är en viss ort. Men jag hade nationella i matte 4 för en vecka sedan. Och då så var det en uppgift att om... Ja, den var väldigt svår att se. Det är lite jobbigt så här när det är såna. Nej, men det var en uppgift där med... Om det var... Om dygnsmedeltemperaturen överstiger 10 grader Celsius i 5 dagar så är det sommar i Umeå. När släppte Prostanik, Zagorskiego. Jag tänker att det är nog inte specifikt i Umeå, utan att det är generellt sett i Sverige. Eller ja, det kan bero på... Jag menar, man kan väl inte säga att det inte är sommar om det inte är på sådana ställen där det är jättevarmt. Värst vad mycket tid vi har! Och jag har redan kört jättelänge. Jag ska se, en minut ner dit. Men det är för att den här bussen är så snabb också, kanske. Okej, den hinner inte riktigt hela vägen dit. Eller, hinner. Är det här en buss? Eller är det en lastbil? Det får vi se nu, typ. Det var en bil. ska vi köra? Eller ska vi... Ja! Ja, vi kör! Jag vill inte köra gasen i botten. Så. Nu är det bara att vi följer den här vägen. Ja, nu kör vi ju söderut då. På tal om det där med omvägarnas omväg förra gången. Kom en kollega med Spitterberg Repaint. Hello! 107 mot polis. Paul Isman, det är ett ganska passande namn för en polis. Precis som i årets upplaga av julkalendern i Sveriges Television. Nästa öppna Prostanek, Golanistov. Det känns jättekonstigt att göra sådana här uttal på ett språk som jag inte känner till så väldigt mycket på. Jaha, är det meningen att det ska vara massa uppfarter till hus eller vägar eller vad... Ser det ut så på Google Maps? Ja, det kan jag ju prova, det kan jag ju kolla sen. Jag kan ju... Om det ser ut så, eller ja, oavsett hur det ser ut så lägger jag väl in det på i redigeringen.
Men det är ju inget jag kan kolla nu, för nu håller jag på att spela in. Really? Yes. Ska vi se. 43. 44. Ja. Vi kör vidare. Jag ska passa på att ta en Dumle Taste of Polka Mint. Så. Så fortsätter vi på den raka vägen. Nej, vi kör inte helt nå. Jo, det gör vi nog. För den svänger ju vägen efter Bogominska där. Eller vi på KG så svänger den ju kraftigt. Men då är det väl som att den svängt lite innan. När snäppner Prostanek, när ringa Pomnik. Sorry. Parkering. 58 mot Storchnia. Oj, här kommer en nedförsbacke. Det har vi inte åskådat tidigare i den här mappen. Oh, vägen helt. Vid hållplatsen som vi har här. Kom in väldigt snabbt. Men det gör inget. Det finns kraftfulla bromsar. Hallå. Ska jag ta för givet att jag bara ska köra i 40 eller? För jag är ju tidig varje gång här. 44 på KU. Ja. Vi kör väl vidare. Behöver inte köra lika snabbt den här gången. Så. Bussen stannar vi på KU. Håller vi 40 här då, prova med. Ja, men det är ju ändå över en minut kvar. Jag ser redan hållplatsen. Men jag tror inte att vi har någon bakom oss speciellt. Ja, okej. Vi cruisar runt lite. Den gången jag åkte med en buss. Skulle åka till centralstationen. Och så körde den väldigt långsamt. För att den var tidig. Och så satte en kille där fram. Och bara, kan du inte köra lite fortare? Och busschauffören blev ju ganska irriterad på den här killen då, som sa att han skulle köra fortare. Killen bara, ja men jag säger bara min åsikt, jag tycker du kan köra fortare. Men han var tidig, så fanns inte direkt någon anledning att köra mycket fortare. Det är som den här snubben som missar tåget på centralstationen i Göteborg. Och skriker ut, helvete! Som ju fick... Fångades på film av en TV4-fotograf. Och han berättade ju sen i en intervju där hur det gick till och varför han blev så arg. Svänger det kraftigt. Så. Nej, och då sa ju han där när han åkte med buss också, i och med att han var så stressad, att du kanske skulle kunna köra lite fortare. Och då blir busschauffören rosenrasande. När jag stepner på Stanek, Bogominska, Nashundanje. Fast det är inte alls på begäran, för att det är ingen som vill gå på eller av. Jag glömde dessutom säga när jag stepner på Stanek på Koju innan.